En person har hittats mördad i ett radhusområde i norra Stockholm. Det här uppger Aftonbladet. Och ytterligare en person uppges vara skadad. Vi ska nu ha med oss vakthavande befäl vid Stockholmspolisen Fredrik Andersson. Fredrik, vad kan du berätta om det som har hänt? 18.13 så fick vi in samtal från Trädgårdsvägen i Sollentuna. På plats anträffade vi en person avliden och ytterligare en person svårt skadad. Vi har inlett förundersökning om mord och försök till mord. Spärrat av platsen. Vi har tekniker på väg och vi håller på att bilda oss en uppfattning om vad som är inträffat genom att hålla förhör. Vi har också gripit en gärningsman i området som är misstänkt för både mord och mordförsök. Vi fortsätter med förundersökningsåtgärder för att bilda oss en lägesbild om vad som har inträffat. Det är väl ungefär så vi har uppgifter om just nu. Kan du berätta någonting mer om den personen ni har gripit? Nej, både den personen och offren i det här är för tillfället oidentifierade. Enligt Aftonbladet så ska man använda sig av en kniv, stämmer det? Ja, vad jag förstår så är både den avlidna personen och den allvarligt skadade attackerade med någon form av stickvapen, om det är en kniv eller liknande. Det får utredningen utvisa, men de är attackerade med stickvapen. Och vad kommer ni att göra nu? Ja, vi bedriver förundersökning, håller förhör på plats. Teknikerna kommer säkra brottsplatsen. Så småningom kommer vi hålla förhör med den misstänkte och bedriva vanliga förundersökningsåtgärder som vi gör vid grova brott. Tack för det, vakthavande befäl vid Stockholmspolisen Fredrik Andersson.